Har du lyst til å si noe, bare? Si Hva noe. som helst? Jeg kan jo si litt eller annet, da. Skal jeg bare snakke nå? Ja, du kan ta. Å, jeg må ta på meg dem, ja. Nei. Hvorfor? Nei, de er jo på Du meg. kan ta de av. Skal jeg ta dem av? Ja. Sånn, fint. Jeg har lyst til å si én ting til å begynne med. Og det at jeg kan ikke forstå at ikke hele verden jobber med for eksempel maleri, men vi kan si kunst i det hele tatt. For det har jo med fantasi å gjøre. Og skal man lage noe, så må det jo komme ut ifra ens egen personlighet. Og hvis personligheten er såpass stor, at kunstnerne forstår at naturen rundt dem er utrolig fin, altså. Da kan de gjennom naturen skape hva som helst, altså. I stedet for å holde på å ødelegge naturen. Altså, jeg har jo blitt en 84 år snart. Og jeg synes bare at verden blir mer og mer spennende, jo mer vi ser av natur og alt sånt. Og hvorfor høen skal hvert samfunn prøve å strekke seg etter mer og mer penger? Jeg fatter ikke hvor dum egentlig vi er i en sånn rikhet av verden. Og går etter kun penger som en erstatning for det vi ikke får. Og det er så synd, synes jeg også. Hvorfor skal vi lære opp små barn til å bli kapitalister? Det er jo så innsnevret at det ikke er sant. Vi skal heller prøve å lære opp barn til å bli virkelig glad i alt som naturen kan gi oss. For blir en glad i de tingene, da kommer også respekten for natur og alt liv, og alt som er vakkert. Og når man begynner å komme så langt med øynene sine og følelsene, da vil jeg si at man kommer langt, altså. For da er en på vei til å oppdage det paradiset som vi bor i. I stedet for å skyve det til siden oss hele tiden. For jeg vet jo det ved egen erfaring, at når man ser mer og mer av de vakre tingene, så vil man også komme til å se mer og mer av skjønnheten og vakkerheten i seg selv. Og når man ser det, da ser det jo i alle andre også. Så kan vi ikke gå og kritisere andre. Selv om andre er aldri så rar for å bruke et sånt uttrykk. Og i dag er jeg bare lykkelig, må jeg si, for at jeg ikke har så mange penger, at jeg klarer meg med lite. Og jeg kan jo også si meg som kunstner, ja, som billedkunstner, til å begynne med, så kjøpte jeg jo dyre oljefarger og sånn, og da kunne jeg ikke male så mange bilder heller. Men nå, etter hvert som tiden går, har jeg jo oppdaget hvor vakkert alle materialene er som bare folk hiver som søppel, og bruker de ikke.
Det är så många möjligheter för ett vart individ, men om vi blir tagit ifrån troa på oss själv att vi kan något, ja då kan vi ju ingenting. Ändå vi, alltså jag säger ju det att alla sammen, vi är född som konstnärer på ett eller annat vis. Men om vi inte når någon börjar att se till oss, ja men det ska inte vara sån, du kan ju ingenting då. Du kan laga såna ting som andra gör. Vad i hun är det för något? Hvis det vi så är vi superoriginala, alla och en vär av oss. Och hur artig har det inte varit att beväga sig i ett sånt samfund? Istället för att bara möta såna anonyma människor som är livrädd för att komma ut med sina inre känslor. Det är bara tull, alltså. Vi ska vara de originala vi är född som. Det är inte så många idag som bygger sina egna hus. Alltså. Jag syns det är vanvittigt all den monotonin som börjar sprida sig över hela världen. Med fyrkantiga hus, fyrkantiga vindu, fjöla och bor och sådana material akkurat likens. Vi mister ju allt av variationer när vi håller på den måten. Och vi ser att det är bara för att den ska vara billigare och billigare. Bygg hellre små hus, runda hus, som alla kommer att trivas stort i. Och trivas vi någon plats, då blir vi glada. Och då gör vi goda ting till varandra. Nej. Vi kan vara så glada och lycklig som vi bara vill hvis vi tar vare på naturen och de naturfolken vi själv är upprinnelig. Då släpper vi all den jävelskapen vi har runt oss idag. Vi kan ju bli skickliga människa och medmänniska. Och det mest mesta av väsna som går och sker på allt möjligt, det är naturen. Det är ett och allt. Och en viss folk har bynt och efterligna naturen, bynt sånt som naturen är, har ju verkligen haft det trevligt alltså. Och då tror jag också en annan ting har slutat och varit så farlig som den är idag. Det är alla de stora olyckan som sker i världen idag med ras och dålig klima och allt det där som folk kan leva och undgå. Jag tror det är vi som skapar sådana ting och alltså. Ödelägger bara luften som vi är med både maskinerna och teknisk och nu olje och sånt som är i full utveckling nu. Mer och mer av allt som skaffar oss pengar. Nej. Det finns ont och det finns gott i den världen vi lever i. Så jag vill ju säga, vi lever i paradiset, hvis vi bara vill se det.